Oh my god, Glenn, jag ska ta livet av dig. Jag tar en fot. Är det Glenn? Jag tror att du har en fot. Jag bromsar funkar inte bra. Nej, Glenn! Åh, jag får allt i backspegeln. Fuck it. Oh my god! Jajajajamän! Jag är glad det var vad man ska bromsa. Åh, oh, Jesus, vad han drar sig! Aj! Åh! Oh! Det gick för ner. Den bromsade! Nej, skyll på det! Ska jag bara här, se om man tjänar på det. Men ändå. Ska du dra rakt igenom här? Jag ska se om man tjänar på det. Åh, oh my Glenn! Det laggar ju så fan ju. Åh, my Glenn! Där har vi inte tagit stopp, säger jag. Vad fan ska jag göra nu då? Jag vet inte. Kände du ett dragstöck? Det är svårt att köra med två jävla bilar. Men tack! Vem fan var det? Vem var det? Vem var det? Vem var det som kastade? Ja, det var en bot som skickade dig åt fan. Fy fan alltså! Ja, den boten bara... Bye bye. Den är fan bra. Vad är det stopp? De har satt där. Fy fan vad krockat. De satte stopp mitt på vägen. Men fan jävla nu. Ja, men jag får tappa platsen på den. Fan vad krockat. Ja, men du ses. Sluta jag. Ja, men jag sätter 90 grader sväng. Jag tappar 20. Shit, yeah. Åh, så klart. Det var det inte. Det är en jävla jobbiga svängning, jag vet om den alltså. Nej. Ja, det finns ju. Åh, oh, Jesus. Jag drack folk. Tusen år. Ja, det är ingen. Jag och Jörgen fuskar så mycket. Vad håller du? Fuskar så mycket. Vad håller du? Hör mig själv. Förlåt då. Men vad fan just det? Som sagt, vad fan håller du på med? Jag är en för helvete. Jag bromsar ju. Nej, det kan du inte. Jag vill inte säga. Jag vill inte säga. Seriöst. Kan du inte penalty? Jajamensan. Jag skulle gärna där vid, vet du, när, ja, i chikanan. Jag tar limmet i väggen. Men släpp vägg jävla! Ammen, oh my god! Ammen för helvete! Det var inte, jag rörde mig. Ammen, vad i helvete! Ammen, lägg av! Fuck, du inte ner någonting. Jo. Jag ligger 50 där framme. Jag låg typ precis bakom dig, så nu ligger jag typ halva varvet efter dig. Du vinner ju svartiken, mycket tid får jag så varje gång ju. Nej. Nej, det bara ser ut så. Skitsamma. Nej då. Men varför kan inte han jämte mig döda han då? Fan, att det alltid är jävla dementa CP-folk som spelar med. Det är bara, jag vet inte vilken det är. Nej. Nej, jag vet inte. Det är säkert en lokal där borta. Lokal där borta. Den är väldigt lokal där borta någonstans. Ja, hur fan hände det? Nej, jag vet inte. Men är någon lokal bara. Jag kom på lite hur man ska göra nu. Nej, nej. Asså! Nej, nej! Nej. Nej. Yes. Lyckades. Nej. Ja, men vad fan? Jag har åkt i vägen. Du kör om mig. Kan du inte ligga 5 meter rakt och köra? Nej, de har tydligen inte anti ABS på montrarna. Åh, det är ju fara att göra det. Nej, men jag vet inte, jag svänger. Är det inte bra, Glenn? Alltså, du har ju en röd plastdäck.
Nej, det gör jag inte. Åh, oh, jävlar! Kom igen, Bill. Nej! Nej, det kommer Glenn också. Nej, men vad gör ni? Sätt för fan! Horunga på en jävla kebabpinne! Men jag säger att du kommer som ett skållat ollon där. Ja, bara... jag ville ju inte förlora den bra fart jag fick där. Nej, därför körde du in i dem istället. Ja, det hade jag ju med gjort. Jag förstår din teoretiska sammanställning, Glenn. The logic is flawed, but fine!